efter ungefär så kommer en guide komma och ta hand om oss och förklara hur spelet går till, lite regler och forma en form av turnering. En klassisk fråga när man har tävling om dina priser. Ja, det är priset de som vinner. Det var bra detta. We play against each other. You and me. You are gym against my team. Yeah. No, but we have already scheduled, I think. So it's not. Why you? I have Mike, you want interview, bro? Jag har absolut ingen koll på någonting just nu. Jag bara improviserar att jag är en del av det. Men jag vet inte vad som sker. We take a first interview. Before we start, Moro. How are you feeling, bro? Talk in the mic. Wait, I'll take it out. Wait. Yes, Moro. How are you feeling today? Oh, feeling great. That's great, great. Nice to hear. What do you think? You think you're good at the bull? This is going to be my first time, but for sure I'm gonna win. I like the confidence, but I think I'm a little bit better than you. No, you're sure. For sure. For sure. For sure. Good luck. Good luck, bro. Good luck. Good luck. You have something to say? More. Watch out. Uff. Jag är ju bedrövlig på detta, men. Jag behöver inte bevisa något mer, eller? Det räcker här. Det räcker här. Bara filma där. Den som är närmast. Bra! Det är bra! Oh. Vilken är vårens? Vi har de två till höger, där har de två till vänster. Det skulle vara 60 meter. Får det? Ja. Visa nu. Nu ska jag visa hur det går till. Inte för hårt. Det är grymt! Det är bra! Ge mig den! Ge mig den! Ge mig den! SM-kast! Riktigt illa. Jo, vi leder med 10-2, men jag kastar som en jävla kratta. Ja, lite lång, va? På det fyra. Kolla nu, vi följer ut den här inövade tekniken vi har jobbat med. Mycket höjd. Wow, filma hela tiden. Kör igen nu. Ja, kolla nu. Väggen där borta. Åh, herregud. Han fick med den på film också. What? Huh? You want me to say something? This game, I swear, this game is not good enough. Hey, inte mycket bra. Katastrofe. Jättebra. Såg du den? Så ja. Första matchen, vinst 17-2 mot Yassin och dem. Så vi har ju målskillnaden på vår sida. Det blir ju en skillnad på 15 poäng. Och just nu så har ju DG storspelat och Manne har ju också en bra där. Så det är 2-0 just nu med en boll i ledning. Är det klart? Ja, det är klart. Ja, då gick vi upp i 3-0. Så det här kommer nog gå vägen för vårt lag. Det går så jävla bra det här. Ja, det är så underbart! Så ja! Alltså, vi är helt... Joel kommer få snedkast. Jajamän! Jajamän! Vi har ett vinnarlag. DGS. Så en applåd till dem. Är det mer eller? Välkomna, 2, 3, 1, 2. Kan du jula? Kan du jula?
Tänder. Ja, vad heter det? Men det är bara frisbild eller? Är det boomerang? Du kan ju ha en sån här där. Nej. Jag tänkte, jag driver. Ska peka rakt in i kameran. Måste du också filma då eller? Det räcker väl med en kamera? Lite seger, jublande bild, sådär. Nej, okej. Kommer att sitta där så ta en helt klass bild på dig. Vi kör två stycken. Bra. Två stycken, ja. Cornelia! Okej. Okay. Ska jag kolla ner? Vart ska jag kolla? Jag kollar ner. Spänt. Vadå? Är det kniv? Ja, ett, två, tre. Ja. Prova. Du kan inte kolla ut. Jag säger på tre och så får du dit känslan lite. Ja. Ett, två, tre. In med lite luft. Ja, på tre. En, två. Känns bra. Fräscha. Mm. Vi borde ta bilderna framför svampen om vi gör svamp på. Mm. Jag tycker att materialet är bra. Lite gladare kanske. Det blir bra. Mm. Il Capitano kommer där. Mm. Har du kört? Kört. Mm. Eller skulle Jassin köpa det? Han kommer ändå inte bli klar innan. Nej, han kommer ändå vänta. Micke. Är det Niklas? Ja. Jag tror Daja har lagt ner mest tid på frisyren. Kom igen då. Skratta då, Erik. Le, gubben! Skoja! Är du med nu då när jag ler? Ja, vi kan ta en till. Le hela tiden. Du är ju en glad prick. Hej! Yeah. Smile! Det är bra. Den där är ju svärmorsdrömmen. Fan vad bra kläderna blev, va? Nu. Vad säger du Adam? Ja, riktigt fräscha. Svampen, varför fotar vi inte framför svampen? Det hade ju varit en fin kampanj. Vem är det som säger att vi inte har gjort det? Har du gjort det? Eller ska jag göra det? Har du gjort det? Fan, du är smart. Ja, vad tycker du då? Jag tycker det är bra. Jag tycker de är snygga. Skönt sån här, stretch. Det här får man väl alltid, eller? Snälla, ta såna bilder, bror. Eller? Du är också så här, för då ska man se, ser man när de rycker den i tröjan. Ja, visst. Är det smål, eller? Nej, medium. Man måste ju framhäva musklerna. Det är jävligt snyggt, det här faktiskt. Synd att den inte passar på mig bara. Ja, exakt. Det här är ju lite kort, alltså. Nej, men... Det är så kul, vänta. Fixa alltså. Kör, visa vilken du ska göra. Nej. Snyggfix, snyggfix. Behöver han ens göra en målgest i frågan? Såklart. Han ska ha många mål i alla fall. Kan vi börja med Lukas? Vad vill du veta? Lukas blev uttagen till landslaget igår och nu... Tack. Men det är han här man ska dags för fotografering. Här. Varför skäms han? Här har vi 20 landskamper i denna kroppen. Ja, där. Samuel. Samuel, hallå. Bra. Känns inte bra. Tja, Gille. Du ser sugen ut. Hej. Kolla på. Nej. Men ljuset blir inte bra här. Hej, Niklas. Vad har du för målgest? Jag vet inte, jag tänker. Det blir nog pussa klubbmärket. Åh, oh, fint. Kan du visa? Wow. På bänken. Vad har vi för målgester här då? Oh, vi funderar väl fortfarande lite. Eller? Är det nummerordning? Jag har inte så bra koll. Samma här eller? Tre enkla. Kör vi ålder? Seger. Frillan då, 1-10. Det blir inga mål. Frillan, 1-10. 10. Kolla sida. 11. 11. Ser bra ut. Nej, den ser okej ut. Den är okej. Okej. Din egen då? Den är inte på tip-top idag, nej. Tjena Kevin. Tja. Fan, hur mår du? Du har inte pratat om längre, eller? Jo, men han ville ha lite hjälp. Vad? Jag är inte stressad. Nej. Men sitter du och tänker på vad du ska ha för målgest, eller har du det? Nej, det brukar bli en spontanare på planen bara. Bara en sån här, ja. Man får ta vara på de tillfällena. Då... Lite efter känslan. Ja, jag har inte skrivit något tacktal liksom. Nej. Man bara försöker inte glömma någon i, ja, det är bra. I firandet. Mycket bra Kevin. Tack. Fabio.
Hey. My friend, how are you? You good? Yeah, you? Everything okay? Yeah, okay. Very good, bro. You look pretty today. thanks, bro. Hey, I'm talking to you. What do you want? You're pretty today? No, bro. No? I'm not. So you're a cameraman now? What? Elias. Bro, prijatel. My body type snap. Du tar bilder eller video, bro? Har du polisanmält honom? Fade, killen. Ja, han som klippte, eller gav dig en fade. Jag behöver ta ett snack. Ja, det är rättegång på den. Få se, upp med huvudet. Mamma mia, katastrof. Nej, du är söt, Elias. Tack så mycket, bror. Razak Fitness. Let's speak a little bit. Should I speak about what? Activation? Oh. No celebration, or do you have a celebration? Victor is laughing. He's sleeping, Victor. Umtiti and Guardiola. Let's have a picture. Like Umtiti, you know. There we go. Hey. Your celebration. Hey. You do it. Canadian one. My celebration is this. Mamma mia, Guardiola. Älskar jag skon. Ja, precis. Dra fram den lite så som tittar på mig. Ja, en, två. Yes. Kör vi en. What did you do last time? Ois. I can just... Like this? Hold it, yeah. That's perfect. Mamma mia. Left foot, the right foot, yeah. Hey, Victor! Perfect. Perfect, yeah, thank you. Good. Good job. Bye-bye. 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 Star.